Välkommen hit. Tack. Du, jag har ju jobbat lite med dig förut. Du har hållit en liknande föredrag på Internetdagarna som är Internetstiftelsens årliga konferens. Och då blev ju ditt föredrag ett av de mest uppskattade på hela konferensen. Ja, det är väldigt roligt att höra. Mm. Men jag tycker att ni har byggt upp det väldigt bra före mig idag här också. Ja, så det är kul att komma jag in här. Tänker att nu när jag har på dig där, då kommer folk förvänta sig att du levererar. Så känn pressen och ge järnet. Jag känner pressen. Ja, men vi behöver ta på oss träningskläder. Ja, det skulle jag nog rekommendera. Ja. Ja. Nej, men sen hur träningskläderna ser ut, det är en annan sak. Ja, precis. Ja. Scenen är din, varsågod. Tack. Ja, med de orden som sagt var så känner jag väl pressen. Jag har sedan 2007 haft ett forskningsintresse för digital ojämlikhet. Det vill säga både när det gäller tillgången till och användningen av digital teknik. Och även då också förmågan att kunna använda den. Sedan 2014 så har det intresset främst varit riktat emot äldre personer och äldre personers användning. Och deras möjligheter eller ibland omöjligheter till att vara en del av den digitala vardagen. Just nu så deltar jag i ett forskningsprojekt där vi tittar på digital välfärdsteknik. Det vill säga teknik som man använder i hemmet, ofta i samband med då att man har hemtjänstfunktioner. Det är inte det jag ska prata om idag, men det är en inledning till att vi lever ju i en allt mer digitaliserad tillvaro. Och väldigt många av oss uppskattar också den här tillvaron, även om vi går på minor emellanåt. Men daglig digital motion. Jag ska faktiskt ha en liten omväg och gå tillbaka till det som Björn började med här, nämligen skärmtid. För först och främst så vill jag klargöra här att skärmtid, det får inte ses som lika med skämstid. Hur mycket skärmtid har du egentligen på en vecka? Självklart så varierar det här väldigt mycket beroende på vilka olika digitala apparater som du använder dig av. Men just begreppet skärmtid har ju nu kopplats väldigt mycket till något negativt. Vi har för mycket skärmtid. Vi har fel skärmtid. Vi ska ha bort skärmtiden ur våra läroplaner för skolan. Och vi är på väg in, skulle jag säga, att hamnat från ett dike till ett annat när det gäller det här. Det är en väldigt polariserad debatt där, och som inte alltid är så välgrundad skulle jag säga heller. För det som missas ofta är ju vad och hur vi använder den digitala tekniken till. Alltså vad används den till och hur används den? Att det finns ett varnande förhållningssätt till olika medier. Det här är ju ingenting nytt. Hur många känner inte igen? Sitt inte in och läs. Gå ut och lek istället. Så många böcker som du läser. Ska du bli professor? Eller tittar du för mycket på tv så får du fyrkantiga ögon. Jag förmodar att en hel del av er har fått höra det eller till och med kanske själva sagt det här till era barn eller barnbarn. Och det är ju som så att allting som vi gör i vår vardag som påverkar oss negativt ska vi självklart börja fundera över. Men skärmtid i sig är ju inte ett problem. Och för många skulle jag säga att bristen på skärmtid är ett större problem. Det är först när det blir ett hinder för andra saker som vi vill eller borde göra som vi ska börja fundera på om det är ett problem. Så först och främst, skärmtid för äldre personer inte minst bör vara rätt så hög skulle jag säga, för att kunna hänga med i det digitala samhället som vi lever i. Och som yrkesverksam så lägger man ju väldigt mycket arbetstid på att sitta framför olika skärmar. Skärmar med olika sorters funktioner. En del
tycker ju till och med att det är så jobbigt så att när man går i pension så konstaterar man nu ska jag lägga ner allt det här. Jag har personer i min omgivning som vid pensionen har nästan gjort sig av med mobiltelefoner och allt för de tycker att det har varit för mycket skärmtid. Men då, återigen, vad använder vi skärmtiden till? Men då när arbetslivet ligger bakom oss och de här naturliga användningsområdena i vardagen försvinner mer och mer, så finns ju risken att vi istället då börjar känna oss obekväma med den skärmtid som vi har om vi använder våra digitala verktyg alldeles för sällan. Varenda gång som vi då tar fram våran mobil, våran surfplatta eller våran dator, så blir det en omstart. Och ju äldre vi blir, desto mer tydlig tenderar den här omstarten att bli. Vi tappar både de fysiska och de kognitiva förmågorna som gör att vi känner oss bekväma med den här användningen. Vi behöver skärmtid för att dels kunna behålla en del av den automatiserade användningen. Det här när vi inte behöver tänka, vad är det vi gör? Men också för att då kunna reagera på när någonting verkar konstigt. När det inte ser ut som det brukar göra. Men som sagt var, vid sällananvändning så är ju risken att det har hunnit hända så mycket mellan de här tillfällena som vi använder det, att det är helt naturligt att det ser olika ut vid de här olika tillfällena. För den ständiga utvecklingen av tekniken och tjänsterna gör ju att det sker förändringar kontinuerligt. Ibland väldigt snabbt, ibland långsamt, ibland väldigt radikalt. Så att vi inte alls känner igen oss. Vi hittar inte en app nästa gång vi ska gå in och använda den. För den ser helt annorlunda ut än den gjorde när vi senast använde den. Det finns ett citat som lyder: jag vet ingenting om tur, bara att ju mer jag tränar, desto mer tur får jag. Det här kan mycket väl tillämpas på användningen av digitala resurser. Och det här citatet, det tillskrivs väldigt många olika idrottsmän, bland annat vår egen Ingemar Stenmark, amerikanska golfstjärnor. Så ett sätt att öka eran skärmtid, det kan ju vara att gå in och söka på nätet och se vem har sagt det här citatet från början. Och så får ni se vad ni landar i för ursprunglig källa. Men åter till tur och träning här. För det är ju som så att ju mer hemma och bekväma vi känner oss i det som vi möter på skärmen, desto mindre är risken att vi råkar illa ut. Vi kan säga att vi har mer tur och riskerar mindre otur. För använder vi endast våra mobiler, surfplattor eller datorer för de mest nödvändiga tjänsterna, vilket kan vara internetbanken, kanske 1177 vid något tillfälle, kanske för att köpa en bussbiljett. Använder vi det här väldigt sällan är risken stor att vi minskar, som sagt var, både vår fysiska och vår mentala förmåga att fortsätta vara digitalt vältränade. Men fördelen här, om jag ska rikta en kommentar tillbaka till Björn, det är att i vissa fall så funkar det jättebra att sitta i morgonrocken eller i myskläderna i soffan hemma och träna på de här sakerna. För bristen på användning leder, som jag tidigare sagt, till att varje nytt tillfälle som vi använder när det har gått lång tid sedan förra gången ökar risken för att vi ska bli osäkra användare. Och det tycker jag tidigare talare har varit inne på här, att vi behöver bli säkra användare. Vi behöver möta de utmaningarna som finns. Vi behöver bli trygga användare och veta vad vi kan lita på och inte. För det som händer då är att vi hamnar i en ond spiral där
Vi tycker det är jobbigt att använda. Vi drar oss för att använda tekniken, vilket gör att vi tycker det är ännu jobbigare att använda den. Vilket innebär att till slut så kanske vi inte använder den alls. Vi tappar också en del av våra motoriska funktioner som vi behöver för att kunna använda tekniken. Det blir jobbigare att dubbelklicka på något. Det blir jobbigare att använda ett finger på en pekskärm. För det här behöver vi också hålla uppe. Och det här kanske känns långt borta för de av er som nu är dagliga användare. Och använder den digitala tekniken för att hantera såväl sociala medier som olika tjänster. Era kontakter finns till stor del via den här vägen. Ni kanske utövar era intressen via den digitala tekniken. Men tyvärr är det ju så att med stigande ålder så ökar ofta, men inte alltid som tur är, våran ohälsa. Hälsan försämras. Vi får sämre ekonomi. Pensionen minskar med stigande ålder. Vilket innebär att vi får fler och fler utmaningar som kan påverka våra möjlighet att vara digitalt aktiva och digitalt utrustade. För även om viljan finns kvar att vara digitalt aktiv, liksom önskemålet att behålla den digitala självständighet som vi har jobbat upp, så kanske kroppen inte samarbetar lika bra längre. Så det här måste vi träna på. Ett sätt att göra det här på, det är att skapa en digital motionsrunda. Och jag har tillsammans med min vän Elsa Ask, 84 år. Elsa är pensionerad, eller jag kanske ska säga passionerad, före detta läkare. Och hon jobbar mycket just med motion överhuvudtaget. Och vi har konstaterat att vi behöver ha den här kontinuerliga användningen. Så varför inte skapa en digital motionsrunda för dig själv? Där du börjar morgonen med att titta på nyheter digitalt. Du kanske går vidare med att ta fram ett recept digitalt. Du kanske går ut och tar med dig mobilen eller surfplattan. Och i det läget försöker att googla på det du ser. Bildgoogla saker och ting. Så att du hela tiden jobbar upp en användning och försöker ha kvar den så länge som möjligt. En användning som inte bygger på att bara använda de mest nödvändiga tjänsterna. Så fundera på hur skulle din digitala motionsgrunda kunna se ut? Och hur kan du blanda in de som finns i din omgivning i den här rundan? Tack så hemskt mycket, Ulli. Tack. Från min sida så tycker jag att du hanterar pressen jag la på dig fantastiskt. Tack. Du, jag var inne och sneglade lite i chatten under din föreläsning. Våra deltagare kan ju chatta där och ställa frågor. Och då säger Birgitta Jonsson, mer känd som fru Jonsson i internetsammanhang, så här. Det är via skärmtid vi som har svårt att röra oss kan umgås med andra. Och där har vi ytterligare då ett exempel på vad skärmtiden kan göra med oss i ett relationellt perspektiv, tycker jag. Och fru Jonsson då, eller Birgitta Jonsson, hade ju också en föreläsning här förra året på den här dagen som man kan se på vår YouTube-kanal. Jag har sagt åt dem som styr chattmodereringen att dela den. Så, men du, när vi frågar de som inte använder internet i svenskan och internet vad de behöver hjälp med, så säger många det mesta eller allt. Ja. Vad tänker du om det? Det jag tänker på är något som jag pratar om i många andra föreläsningar. Det behövs varma experter. Och varma experter är ju de som finns där och kan hjälpa dig utan att ha ett vinstintresse eller utan att ha som första egenintresse att sälja på dig någonting. Det här kan ju vara någon i din bekantskapskrets.
Det kan vara på ett bibliotek. Biblioteken jobbar ju bland annat med de här sakerna. Det kan vara också då genom seniornät eller pensionärsföreningarna. Men alltså att hitta de här människorna runt omkring dig som har som egentligen huvudsyfte eller enda syfte att se till att hur ska du kunna bli en bra deltagare i det digitala samhället. Mm. Och för mig är ju du en varm expert. Och jag misstänker någonstans att de som inte har kommit igång, de som behöver hjälp med det mesta eller med allt, de vet inte riktigt vart de ska starta kanske. Hur börjar man med sin dagliga digitala motion? Ett bra tips som jag tar med mig ända från 90-talet när jag jobbade med datorutbildning här på den tiden. Börja med någonting som intresserar dig. Börja med någonting som gör att du kanske inte ens tänker på att du använder digital teknik. Lägg patiens. En sån enkel sak. Ja, det gör min mamma. Ja, hitta ett spel som du uppskattar. Spela med, utmana dig själv eller spela tillsammans med någon annan. Alltså gör någonting där användningen av tekniken bara blir mediet. Som gör att du kan släppa det. Och så tränade vi upp människor på att börja använda en datormus på 90-talet. Ja, du, Ulli, stort tack för all kunskap som du har gett oss idag.